10 matcher i Allsvenskan jämfört med Sterling. Är det som pågår alltså. Vad bra Sterling gör där. Ja, men det är så, det är så de här explosiva spelarna som verkligen typ söker kontakten nästan och ändå rinner igenom. Chilufya är ju så där också. Vad är det som pågår alltså? Alltså Djurgården som leder Allsvenskan. De får in Djurgården på alla det hade nog legat sjua. Det hade aldrig dragit Chilufya. 10 matcher i Allsvenskan jämfört med Sterling. Fan. Fan är det som pågår alltså. Jag älskar det fan. Men alltså, det blir roligt när vi sitter och kollar på en EMC med och Sterling just har gjort en världsklassaktion. Och så i meningen efter liksom, kommer Chilufya in. Chilufya är ju sådär också. Du måste förstå det komiska i att du är Djurgårdare. Och lyfter från ingenstans. Chilufya är ju sådär också. Du vill ha värsta speeder i 110 minuter. Ja. I en semifinal. Spelar i Manchester City. Men det är ju inte så att han är så mycket snabbare än Chilufya. Om en snabbare. Det tror jag inte. Chilufya är ju sådär också.